Ja, det här är i grunden egentligen till Scanias långsiktiga lönsamhet och att vi har lyckats vara så lönsamma under så lång tid. Och det här är ju ett system som egentligen byggdes upp för, det började för 70 år sedan ungefär. Och det handlade egentligen om att försöka, fast vi kanske var en lite mindre spelare, kunna få skala på ekonomin. Men att göra det ändå genom att hela tiden anpassa det till det specifika kundbehovet. Och det handlar egentligen om att få stor volym men samtidigt att skräddarsy lösningar. Och det tycker jag att vi har lyckats på Scania. Och det, i grund och botten handlar det om ett väldigt dedikerat kundfokus. Att verkligen sätta sig in i kundens affär och kundens operations och deras krav. Och sen kunna omsätta det sen i produkter och tjänster som man tar fram. Och det där är en kultur som har växt fram på Scania de senaste 50-70 åren. Och idag är det, skulle jag säga, vår starkaste styrka. Och det tycker jag det är det Martin har fångat i sin bok. Och han har fångat det på ett sätt som gör kanske någonting som är ganska komplext väldigt enkelt att förstå.